Jeg vil telle om Kristus og det tredje testamentet. Man kan jo spørre seg hvorfor Martinus har kallet sitt verk det tredje testamentet. Og er det tredje testamentet, så tenker man måske på de to andre testamentet, det gamle og det nye testamentet. Men Martinus behøver jo ikke Bibelen for å støtte sine analyser på. Han kan jo ordmærket forklare det hele. Det er jo en heltäckande beskrivelse av verdensaltet og livet og livsmusikens løsning. Alt er jo baseret på Martinus egne erfaringer. Så man kan spørre seg hvorfor, og det er det som jeg vil tale om i dette foran. Om man begynner med å tenke det tredje testamentet, så tenker man måske på det nye testamentet for Kristus. Og hvem var denne Jesus Kristus? Og selv om man ikke er troende, så har jo mennesker i alle århundre, de har fascineret av hele den fortelling om Jesu liv. Og man har undret seg, hva var det egentlig som skjedde? Og fordi man ser jo at det er en mengd bøger som har blivit skrevne. Og også massevis av filmer og alt mulig. Men man har jo ikke, gårdens løsning har man ikke kommet til, fordi man har alle mulige merkelige tanker omkring Jesus. Ikke minst i kirken, altså den kirkelige kristendommen. Så man trodde jo at Jesus på en gang var Guds enbårne sønn og guddommen selv. Hvordan det nå kan lære seg gjøre. Men det var jo fordi at man trodde jo på også det offring. Altså det var noe temmelig normalt at man skulle offre til guddommen. Og det var jo dyrslakt. Det er jo noen primitive hedniske forestillinger som har forekommet i alle kulturer. Men når Jesus døde på korset, så tenkte man at han offrede seg i stedet for at vi, så behøver vi ikke offre, han offrede seg selv. Gud offrede seg selv på korset, og så ble vi fritaget fra vår synde, som man tenkte. Og det var jo en forklaring som mennesker kunne akseptere for 2000 år siden, men det er ikke noen forklaring som modern tenkende mennesker kan gå inn for. Men for å forstå litt mer om sammenhengen mellom Kristus og tredje testamentet, så vil jeg telle litt om verdensgenløsningsprinsippet. For det er noe mer sentralt. Og ordet genløsning er jo et gammelt ord som finnes i den kristne teologien. Og det har sin opprinnelse i den jødisk-kristne forestillingen om at alle mennesker De var fødde med synd, fordi i Edens hage så var det Adam og Eva som spiste av de forbudte frukter. Og så ble alle slekter derefter, de ble forbannet. Og de var fødde automatisk med synd. Og den eneste måten som guddommen kunne redde menneskeheten, som var hans egen skjærelse, det var at han lät seg selv gå ned på jorden i form av sin sønn. Hvordan man nå skal forestille seg dette og offre seg. Og så det eneste vilkår var at menneskene, at de skulle tro på han og erkenne han som sin frelse. Så genløsning, det betyder jo frelse, eller det er det samme som fødselshjelper, kan man si. Altså en genløse. Men det her med verdensgenløse, det er jo noe ord som kommer inn mer senere. Jeg vet ikke om det forekommer i teosofien eller antroposofien, men i hvert fall så har Martinus brukt det ordet, for han mener at det finns ikke kun en genløse, det finns flere genløse og verdensgenløse som hjelper menneskeheten i sin utvikling. Og så kommer med nye tanker og nye ideer med jevne mellanrom, tilpassade til menneskenes tenkeevne og til deres så mye som de kan forstå.
Så Martinus förklarar det här med genlöse på en helt annan morgon. Vad lever du? Nej. Saffran. Gick i pillen. Jo, så kommer det in nya tankar, idéer i mänsklighetens bevissthet med jämna mellanrum. Vår människorna blir mottagliga och kan bli inspirerade av något nytt. Det ska inte ligga för högt, säger Martinus, så blir det oförståeligt. Och ligger det för lävt så blir det naivt. Men nu är det alltså nödvändigt att människorna kan få avklarat livsmedelsens lösning. Och orden kosmiska analyser, säger Martinus, så kan man inte odvecklas hela vägen fram till permanent kosmisk bevissthet. Det står på flera ställen i Martinus litteratur. Men det är klart att för det att man allredan nog intresserar sig för Martinus analyser, det betyder inte att man nödvändigtvis har ju odvecklat. Det är inte så man ska förstå det. Men alla kommer till att studera detta. Det är alltså inte någon anläggenhet för Danmark eller Sverige eller för den del Europa. Det är alltså något som alla kommer att lära på skolbänken i framtiden. Liksom man lär biologi och som man lär historia och matematik. Så kommer man också att lära det här. Så Jesus ses som Martinus som den största av alla de världsgenlösare som har existerat här på jorden. Kärnen i hans budskap, det var ju mer simpelt, förenklat. För att människorna kunde inte bära kosmiska analyser på den tiden. Men han fokuserade på det att man ska kunna tillgive sin nästa. Att man ska utveckla, att man stimulerar den mänskliga kärlighet och att omtanke om sin nästa. Och också att man kan upprätta ett personligt gudsförhåll vid hjälp av bönen. Men själv detta gick långt ord över vad den tidens människor kunde fatta. Men så tällde ju Jesus i sin så kallade avskedstale. Alltså bebodde han för det första oroliga tider som kommer. Som födelsesvea för en ny tid. Samt att det ville komma den helige ånd som ville fortälla hela sannheten. Och fortsätta det som människor inte kunde förstå på den tiden. Och där finns några citater i det nya testamentet som jag syns är mycket intressanta i förbindelse till det här. Och det är från Johannes evangeliet, för det är især i Johannes evangeliet som man kan läsa om det här. Och det är alltså inte i någon bestämd räckefölje, det är citatet, men man kan finna det om man söker det. Så det första är, jag har ännu mycket att säga igen, men det kan inte bära nå. Men när han kommer, sannhetens ånd, han ska han vägleda er i hela sannheten. För han ska inte tala sig själv, men allt vad han hör ska han tala, och vad det kommer ska han få kynne för er. Han ska härliggöra mig, för han ska ta och mitt och förkynda det för er. Allt vad Fadern har är mitt. Därför sagde jag att han ska ta och mitt och förkynda det för er. Det är det första citatet. Och sedan kommer, sådan har jag talat till er i bilder. Det kommer en tid där jag inte mer ska tala till er i bilder. Men leord förkynna för er om Fadern. Den där ska jag bede i mitt namn, och jag säger icke till er att jag vill bede till Fadern på er. För Fadern själv älskar er,
Fordi I elsker meg, jeg tror at jeg utgået fra Faderen. Hva betyr det så? Ja, for det første, man skal ikke mer telle i bilder, man skal telle i klartekst. Jesus kunne kun telle i bilder, for mennesker kunne ikke fatte annet. Det andre at man skal be direkte til godommen. Altså, det ikke Jesus som skal være mellom hånd til godommen. Han sier det at det ikke jeg som skal be det til Faderen for å gjøre. Så det en misforståelse, det en villfarelse, det at, at mennesker skal be til Jesus. Men det fordi at de tror at det god Fader selv. Men Jesus jo ikke mer god enn alle andre. Alle jo representanter av godommen. Og når han kommer skal han overbevise verden om synd og om rettferdighet og om dom. Altså, Matteus forklarer jo det her med altså allkærlighetsloven, hva det som leder til mørket og hva det som leder til lyset. Så at man lærer å skelne mellom godt og ondt, det som rett og det som forkert. Det jo i virkeligheten det samme som ordviklingen, altså at man spiser kunnskapens træ for å lære kjenne forskellen på godt og ondt. Alt hva vi gjør, videnskap og alt som man forsker om, egentlig hva godt og ondt. For godt og ondt og rett og forkert det samme i forhold til livsrådet. Når talsmannen kommer, så, som jeg vil sende til dere fra Faderen, sannhetens ånd som ordgår fra Faderen, skal han vittne om meg. Han skal lære dere alt og minne dere om alt hva jeg har sagt til dere. Så hva det da den her helige ånd som Jesus taler om i sin avskedstale? Ifølge Martinus så den helige ånd det helige tanken og helige bilen, det vil si kosmisk analys. I det høyeste viden som eksisterer. Med andre ord, Martinus så sitt livsverk som den fortsettelse av Jesu budskap som Jesus selv har beboet, og som en forutsetning for at mennesket skal komme videre i sin utvikling. Men som de ikke kunne bære på den tiden. På den tid fannes alene den jødiske Bibelen. Det fanns jo ikke noe testament. Så Jesus kunne jo på sin tid kunne hänvisa till det som vi kallar det gamla testamentet eller det som var det judiska skriften. Det nya testamentet det blev skrivet flera årtier efter Jesu död. Men nu i det så kan vi konstatera att det finns tre testament. Det gamla, det nya och Matteus det tredje testament. Så vi kan överskåa Guds overordnede plan på mänskligheten oløs i tre gigantiske trinn med det formål at føre mänskligheten videre gjennom årtusen. Man kan sammenligne den her Guds plan med en tretinsrakett som man skulle ro ut i rommet. Og jeg vet godt at i hvert fall inntil nå så har man blivit nødt til at man skal brenne av det første rakettrinn. Så det ødelegger seg selv, og så kommer det neste trinn, det andre trinn, og så det blir det brent ut, og så kommer det tredje trinn. Og det liksom på samme måte med den her verdensgeneringen. I det gamle testamentet, det skal ha sin virkemål og trenge inn, og så blir det brent ut, og så kommer det nye testamentet. Men det sker parallelt, altså det ikke så at det noe avbrott i det, det sker så samtidigt. Så det nya testamentet i form av den kirkliga kristendom, den är på väg att brännas ut. Det är rakettrin. Och den är alltså ska ner i samfundet. Det är nämligen politiken som är omdannet religiositet. Vi har ju fått från Jesus allt, alltså den kyrkliga kristendomen har gett upphov till skolor, till syrehus, till allt det som finns i samfundet.
Och det, är ju, det ska ju inte vara i himmelen, det ska ner på jorden. Mm. Om vi begynner med det gamla testamentet så står det att alla släkter ska välsignas i Abrahams säd. Och det syns ju är mycket intressant. För Abraham var en för sin tid mycket odvikligt människa. Och han ville avlyda Gud, men så var det på den tid, förklarar Martinus, så där står det inte i Bibeln. Men så var det inte osedvänligt att man offrade sin förstfödde son, alltså att man dräpte sin förstfödde son för man ville offra till gudomen. Och Abraham, han kunde inte nänna att göra det här. Och så står det i Bibeln liksom att Gud satte han på pröve för att se om han ville avlyda Gud. Men så följde han att, ja men det kan jag inte bara. Men jag vill så gärna avlyda Gud så jag gör det alligevel, men jag syns det är skräckligt. För det han var så, hade en sån homän födelse för sin tid. Och så offrade han en ger eller något istället för det han hörde en stämme att ja, du behöver inte, du har visat att du har tillit till mig och att du så du kan gott offra ett dyr istället för. Nu kan man synas i det att varför ska man offra i det hela tiden? Men på den tiden så var det allmänt. Men det står inte i Bibeln det här att det var inte en engångs begivenhet. Det var alltså någonting som inte var osedvänligt. Det gjorde man alltså för att man ville uppnå fördelar. Man ville få något, det var inte gavekultur, man ville ha något istället för bolaget. Men han var också mycket fredlig, så han ville inte ha konflikt. Så han säger det att när det uppstår någon stridighet så säger han, jag kan gå till vänster så kan du gå till höger. Men om du hellre vill gå till vänster så kan jag gå till höger. Så vi ska inte gå in i någon konflikt. Så det är inte så märkligt att han var stamfäder. Inte kun för jöderna men också för muslimerna. Och han har också betydning i kristendomen. Och senare så alltså var stamfäder så han påverkade ju självfølgelig det folk som levde där och jöderna. Och så når vi fram till Moses och så vi får det första primitiva rätts- och statsdannelsesystemet. Så tacket var det gamla testamentet och den kulturella och religiösa invägning med monoteismen också. Så kunde Jesus födas i Palestina och göra intryck på en lille grupp tillhängare. Men det är klart att det var ju inte så många som var mottagliga, men han nådde fram till det enkla mänskliga fiskare och människor som inte stod högt i rang i samfundet på den tiden. Men han imponerade ju slett inte på de överste präster och fariseer och så vidare. För de visste ju det hela i förvägen. De behövde ju inte lytta till någon märklig Jesus. Så därför kritiserade han också dem. Inte för det att han ville angripa dem, men för att han ville visa för de tillhängare, alltså de enkla människor, att de skulle inte ha den auktoritetstro på dem. Alltså man kunde upprätta ett personligt gudsförhåll istället för att man ska lytta till det här självutnämnda profeter. Så på den måten så fick han tillhängare, men det var inte i Palestina som kristendomen, alltså hans boskap bredde ut sig, det var i romeriet. Och det var inte så märkligt, det var ju också Guds plan. Alltså vad heter det? Alltså det stora riket som fanns på det imperium. Mm. Det var ju något tillsvarande till dagens EU, kan man gott säga. Alltså, och det är klart att så var det öppna gränser. Så kunde man alltså missionera och resa och fortälla om kärleksbudskapet. Sen blev ju det institutionaliserat efterhand i form av den katolska kyrkan. Men det är ju en annan ting. Men alligevel
selv om, man, om det var misforstået meg, og man gjorde seg merkelige tanker, så kærlighetsbudskapet fantes jo der, og de trengte det gjennom hele tiden. Men så forteller Martinus at Jesu budskap lå så høyt at det måtte deles i to avsnitt. Og det beror på at vi har det her høye kærlighetsbudskapet, men vi har den her meget primitive teologi, som er måske mer primitiv og naiv enn de andre religioners teologi. Så det blir en merkelig blanding av det høyeste tanken om allkærligheten og den naive teologien. Men det var jo også i Guds plan, fordi på den måten forskade man videre. Man ville vide mer hvordan forholdet blir seg egentlig. Så det går opphov til videnskapen og at man forskade videre. Og en fram til vår tid hvor man sier at vi behøver ikke mer god, vi behøver ikke mer den åndelige verden for vi klarer det selv. Så at, men alligevel, man prediker hver søndag i kirken og teller det om kærlighetsbudskapet, så det trengte igjennom alligevel og sette sin preg på samfunnet. Og så har vi det vestlige samfunnet med det moderne kultur, som selvfølgelig ikke er fullkommen på noe mål, men alligevel inneholder noe av den humanitet som skal føres videre. Menneskerettigheter, demokrati om en ofullkommen, og et sosialt sikkerhetsnett på godt og ondt, kommer at kjennetegne den vestlige verden. Så man ser her at den vestlige verden har jo fått en meget stor betydning. Men vestens mennesker var også i front når det gjaldt krig og våben. Og så at det var jo dårlig eksempel, men også noe som inspirerer andre folk til å gjøre det samme. Men det var jo så en nødvendig mellomtrinn i utvikling fra barbari til den moderne sivilisasjonen. Det er dette som menes med at alle slekter skulle velsignes i Abrahams sæd. Det er ikke den østlige visdom som skal bli den, altså verdens kultur, fordi han beskriver at de østlige religionene hadde jo reinkarnasjoner, så der, så man hadde ikke talt. Men for å få skob i utviklingen, så må jo man skynde seg litt mer. Og den här västliga tankarna, de stimulerar alltså att man tar fatt i utvecklingen. Det skriver Martinus om i en artikel som heter Kultur. Så det skulle sig alltså en kontinuitet och en logisk utvecklingsplan bredvid hela mänsklighetens historia. Och all human politik är alltså omdannet religiositet. Det er en gradvis transformasjon av menneskeheten og samfunnet. Det er klart at de andre religioner har også betytt kolossalt meg. Det kan man ikke komme ordene om. Men det er den vestlige kulturen som har sin opprinnelse i kristendomen, som kommer å omfatte hele verden. Det er jo ikke fordi at man skal slå seg for brystet eller noe brystet. Men det er jo fordi at det her tanken med demokrati og menneskelige rettigheter, det er det som er veien frem, at det er ikke diktator, og det er ikke noe sharia-lov eller noe i den stil. Men Martinus behøver jo som sagt ikke Bibelen som støtte for sine resonemang. Det står for seg selv. Det er jo alle de store evige, grunnleggende evige prinsipper som han beskriver. Men det er klart at det finnes en mengd detaljer som han ikke forklarer. For så ville han aldri nå bli ferdig. Om man nå skal forklare helheten, så er man nødt til å ta feste på selve skelettet. Og så kan alle de andre som kommer efterhånd, som man utvikler intuisjonsevne, kan man fylle i detalj. Men alle de bærende prinsipper har jo Martinus beskrevet.
Så det er altså ikke for Martinus egen skyld som han refererer til Bibelen og Jesus. Det er heller ikke fordi at han ville være vennlig for sin kollega, kan man si, Jesus. Eller at det er ikke fordi at det er noen museell kulturhistorisk interesse. Nei, alt er skrevet for vår skyld, for at vi skal se Guds plan. Orden at vi hadde blivit minnet om Jesu kærlighetsbudskap hele tiden på forskjellige måter, så ville ikke Martinus ha kunnet fødes her i Vesterlandet og fremlegge sin verdensbilde, for det har ikke funnet noen motelighet, og man ville heller ikke kunne forstå hva det er han taler om. For den nevnte humanistiske skolning og veksten i kærlighetsevne stimulert av lidelseerfaringen. Det er en forutsetning for å bli motelig for kosmisk analyse. Kærlighetsevnen er i åndelig forstand en synsevne som man ser med hjelp av kærligheten og intuisjonen. Så alle verdensimpulser, den gamle og den nye, som starter for omtrent, altså det er jo mye omtrent 150 år siden, måske, som påvirker oss med en stadig voksende styrke, er absolutt nødvendig å fortsette hverandre. Det er altså ifølge Guds og forsynets egen plan og arbeidsmetod fremmer det vår åndelige utvikling trinn på trinn på en logisk og pedagogisk måte. Orden Abraham og Moses, ingen Jesus. Orden Jesus, ingen Martinus. Og om vi ser, kigger litt på Martinus eget liv, og han ser, så når han var barn, og altså før han fikk genopplevde sin kosmiske bevissthet, som han hadde med seg fra den verden han kom fra, så ber han alltid at få veiledning. Og hva ville Jesus ha gjort i denne og denne situasjonen? Hva er det som er det riktige? Hva er det som er forkert? Og han fikk alltid svaret at hvordan Jesus ville handlet. Men, og da han opplevde sin kosmiske bevissthet, så har vi hørt at den første syn, eller den første begivenhet, det var så han en Kristusskikkelse som gikk inn i ham. Og han så også jordkloden som dreide seg rundt med kontinenter og så videre. Senere, ikke umiddelbart, men han ble klar over at dette betød at det var hans livsoppgave å føre Kristusmisjonen videre. Men hvordan i all verden kan man føre Kristusmisjonen videre? Orden at henvise til Kristusmisjonens opphav. Det var jo noen som startet Kristusmisjonen, og hvem var det? Det var jo Kristus. Og Martinus oppgave var altså at føre Kristusmisjonen videre. Og det gjør han gjennom at han oppfyller Jesu profesi om Helligåndens komme. Helligånden er ikke noen personlig kosmisk analyse, som vil legge grunnen til en helt ny verdensmoral, og det er det som mangler i det på grunn av den i det mye utbredde materialismen. I symbolet det ferdige mennesket i Guds bilde efter hans lidelse nummer 23, den kjenner jeg alle sammen, så illustrerer Jesu bebodede genkomst i skyene og fullbyrdelsen av den misjon som pågyntes for 2000 år siden. Det er altså ikke noen historisk lokalitet som man kan glemme, at man ikke har forstått hva det egentlig dreier seg om. Godommen springer aldri over til eneste trinn i utviklingen, og sløser ikke med noe som helst i verdenske løsningsprosessen. Tenk nå hvilket besvær som godommen forsynet har haft for å gjøre det mulig for Jesus å fødes på jorden. Og alt ender det med denne korsfestelsen, så ville man tenke, ja, det behøver vi ikke mer tenke på. Nå har vi det kosmiske analyset, så vi klipper den forbindelsen.
Men man må jo noen gang forstå hvem Jesus var, og hva det egentlig dreide seg om. Og det er vår tid som Jesus skal bli for alvor gjenopprettet, fordi hans livsgjerning er blitt totalt misforstått. Folk spekulerer over om Jesus ble forelsket, måske var han gift med Maria Magdalena. De forstår ikke at han var dobbelt polet, og han hadde slett ikke noen interesse i seksuelt interesse i det motsatte kun. Han var jo liksom Martinus, kunne elske alle, men var ikke interessert av kvinner. Fordi at når man er dobbelt polet, så går man ikke efter kunnet. Man tror også at han kunne bli vred, og han gjorde mange merkelige ting. Han drev kremmene ut av templet med en pisk. Og det der, denne historien elsker alle mennesker. De elsker, de får fatt på, ja, det var jo fantastisk. Men Martinus sier at det er noe fotball, altså det har man funnet på. Men det er klart at det kan ha skjedd noe, men det var ikke Jesus skyld. Altså det kan jo ha vært noen andre personer som gikk løs der. Men det er klart at de bidrog måske til at Jesus ble oppfattet som en trussel. Men det var ikke han selv som gjorde det. En kosmisk bevis kan aldri noensinne gjøre noe lignende. Det er totalt umulig. Og det passer ikke med alt det andre som Jesus har sagt. Skulle gode om en virkelig lede seg nøye med at Jesu gjerning i all fremtid får bli misforstått, og den noensinne kommer ut i sannhetens klare lys. Når alt blir åpenbart, og hver eneste viktige begivenhet i verdensgjørelsen har sin bestemte plass, og giver oss den overblikk og forståelse av hvordan godommen får synet arbeide. Så det er også en del av det som Martinus, altså at vise på forbindelsen, vise på forsynningsplan, hvordan godommen arbeide. Så det er ikke lige meg, det er ikke noe som man kan... Det er ikke så at Kristus er en parentes i den kosmiske verdensbilden. Det er altså totalt misforstått. Jeg vil gjerne vise noen enkelte symboler, og så jeg skal bli forfandret her. Så kan vi fjerne den boken. Her har vi så verdensgjenløsningsprinsippet. Og ikke er det måske symbol, men det viser jo hvordan forsynet hele tiden har sendt nye tanker inn på jordkloden. Alt eftersom menneskene blir mottagelige og kan forstå de tankene. Og den viser jo tre forskjellige stråler som kommer fra forsynet fra godommen. Og vi ser at det her treppetrinn, det er liksom utviklingen som det blir lysere alt eftersom menneskene blir humaniseret. Og den oransje faren, som er den tyngde energiens faren, blir avløst av den gode faren, som er humanitet. Og til sist så ser jeg at de strålene, de går sammen i en eneste stråle, kan man si. Og Martinus mener jo at især kristendommen, islam och buddhismen har haft stor betydning. Det finns ju andra religioner, men det har inte varit världens religioner. Hinduismen är inte någon världens religion. Det är alltså en religion som upprinnelig i vart fall var knyttet till ett bestämt folk. Och samma med judendomen. Då kan man ju konvertera till judendom, men upprinnelig så var det alltså en folkreligion, var det inte någon världens religion. Men det var alltså kristendomen och islam och buddhismen, det var världens religioner som var på sin vis har bidragit till mänsklighetens utveckling. Men huvudspåret, alltså det där uttryck, det finns ju i Sverige, för det att när vår statsminister Palme blev dräpt, så hade man forskjellige teorier vad det var det hade skett, så säger man att vi må finne hovedspåret. Og hovedspåret i Guds utvikling, det er altså Abraham og Moses og Jesus opp til Martinus.
Men så vill ju det allt sammans gå samman, för alla människor i hela världen vill ju förstå det samma ting. Alla kan förstå att 2 plus 2 är 4. Och det är ju inte sådant att man lär en speciell biologi eller en speciell matematik i Sydamerika som är forskellig för det de lär i Japan eller i Afrika eller på Grönland. Alltså alla lär ju detsamma på universiteten i världen. Så vi behöver ju inte tillpassa sannheten eller analysen till någon bestämt folk eller någon bestämd kultur. De kosmiska analyser är ju ens för alla människor. Och efterhånden som man blir motell så kan alla förstå det samma. Så vi har haft mörka världsimpulser en gång. Vi har haft godomlig diktatur. Samfundet har ju upprättats genom Moses bland annat. Och vi har introduktion av humana idealer i form av den gamla världsimpuls med Jesus bland annat. Och vi har åndsvidenskap. Här ser man så den linje i Abrahams säd. Kom Moses, kom Jesus, så kom den kyrkliga kristendomen. Så har vi den moderna kulturen, så har vi kärlekskulturen som är framtiden. Och så ser vi också var där finns influenser. Vi har den östliga hinduism och buddhism som har kommit in i modern kultur. Men vi har också judendomen, har ju påverkat kirken också, islam kommer in i den moderna kulturen. Men allt sammans pajar hän mot en kärlighetskultur. Och så har vi det där med rakettrinnen. Då är det så att man ska lära något nytt, så ska man utveckla talenter för att lära sig. Men själv samfundet må lära nya ting. Och det begynner som intresse som är eviden. Och så har vi det gamla testamentet. Kom ju först som nya tanke. Varför var det nya tankar? Ja, det bevisas ju genom det som står i Bibeln. Att när Moses fick det här stentavlor med Guds bud, så hade de byggt en guldkalv som de dansade kring. Så att de var ju ständigt trodde på många goder och var hedningar. Och så blev han Majes sur, Moses, så han knuste de här stentavlen. Det var hårda bord, säger han. Och så gick han upp en gång till på bjärret och så fick han nya. Men det visar att det var nya tankar. Det var inte något självföljligt. Och så kommer vi till Jesu tid. Där var ju, hade allt den moseloven och det var ju något etablerat i samfundet. Det var de skriftlärda fariseerna som följde de gudomliga loven. Men så kom ju Jesus som ett intresse, alltså som nya tanke. Och det var ju nytt, så nytt att det var nött till att korsfästa han. Men i det så har ju vi nutid. Så kan man säga att Moses epoken är ju blivit fullbyrder på den måten att den är i samfundet och det går ju på det öje för öje, tand för tand, det är hämndkultur. Det är också att man kan tjäna pengar, man kan göra förrättningsprincipet. Det är alltså Moseloven, men så är det en politisk kamp med det nya testamentets ideal, vad man ska hellre give än att ta. Och det är ju, Jesus var ju den första kommunismen, så det är ju en kamp mellan själviskheten och osälviskheten. Men då är ju inte några av de partier som kämpar, det är ju inte rena på någon sida. Men i principet är det alltså en kamp mellan själviskhet och osälviskhet. Och så kommer Martinus med som nya tankar i världenska lösning. Och det är ju det kosmiska analysen. Det kosmiska analysen vill ju präga och påverka politiken efterhand. Det kommer ju Kristuspolitik, moské om 500 år och sådär. Men det förtolkar jag slett inte som en världens regering. Politiken kommer ju alltid först. Alltså om man ska få andra något i samfundet så ska ju man ha en politisk bevissthet. Och så arbetar ju man för den politiken. Och så efter honom så kan det i bästa tillfället bli en regering.
Så Kristuspolitikken kommer før menneskeregjeringen. Og så har vi til sist det ferdige menneskeriet, og der er jo de kosmiske analyser blevet genialiteten selvfølge. Så vi ser jo her at så behøves ikke mer, altså så har man integrert gamle og nye testamentets tanker i de kosmiske analyser. Og det er klart at man er stedvæk interesseret av sammenhengen mellom Kristus og alle de menneske løsningstrinn. Men menneskene, de har jo oppnått at leve efter de kosmiske analyser. Her har vi en symbol, den skal jo livspringe råd. Jag vill kunna visa denna här, alltså världenssituationen i det, den är ju den att de äldgamla religioner är på väg att försvinna. Och så har vi ständigt väck den gamla världensimpuls med de gamla religioner som har inflytelse. Men man ska ju tänka att den här symbolen är dynamisk, den är inte statisk. Så om några hundra år så har det rökt sig. Så den nya världsimpulsen som begynner med videnskap, alltså med materialistisk viden, den begynner ju mer och mer att få inflytelse. Så vi ser alltså att världskulturen är präget av de tre stora impulser. Men att det är den nya världsimpulsen som ska segra och som ska välsigna alla människor på jorden. Vi ska se. Så behöver vi ikke den mer. Så sätter jag en bok på, så vi må ikke se. Det er bare mig som skal se. Okay. Jo, så vi skal se her. Jo, det er jo også det noen tanker altså det er en vendepunkt i menneskehetens historie. At Jesus står jo lige som er i sentrum i det tredje testamentet som noensinne. Men har en helt annen betydning enn att ta på sig våra synder. Vi har ju ansvar själv för det, vår handlemål. Jesus ska inte längre tillbedes, men ses som en fullkomne modell för vår framtida utveckling. Man måste förstå att kirken och den konventionella kristendomen har ingen monopol på Jesus Kristus. Och då Jesus blev korsfästet betyder det för de Martinus och hennes ord som jag faktiskt har haft privilegiet att höra med mina egna öre. Men han har ju skrivit det på forskjellige sted. Men det var en vändpunkt i hela mänsklighetens historie och utvecklingsförlöp. Det var för det är, sett ur från jordklodens perspektiv, definitivt slut med att försvara sig med våld. Det var alltså en vändpunkt. Det betyder en så stor seger för Jesus och hans jordiska mission att det blev fejret med en stor fest på det åndelige plan. Men på den tid fanns det mennesker som det var synske och trodde att det døde kom fram fra gravene. Men det var det alltså ikke. Det var det åndelige väsen som fejrede att Jesu mission var vellykket och fullbildt. Hvis man ikke forstår Jesu livsgärning vill det vara svårt att förstå det tredje testamentets storslående betydning. Man kan ikke representere en højere moral eller måde at opføre sig på en den som Jesus selv manifesterer på det fysiske plan. Når Martinus verdensbillede traditionelt omtales som kosmologi i stedet for det tredje testamentet, som er i overensstemmelse med Martinus uttrykkelige ønske, fremgår det overhovedet ikke på samme måde, att det drejer sig om helige texter och helige böner. Martinus unika och storslående livsverk förminska, efter min mening, till en materiell lokalitet. Orden kulturhistorisk och andlig förankring.
Guds stor plan och arbetsmetod hvor allt hänger samman som ett led i en obrott kedja framgår inte i sin helhet. Det är först nu i vår tid att kristendomens epok för allvar tar sin begynnelse. För det som man kallade kristendom tidigare var en blandning av hedendom och kristendom. Hvordan kan det så være at det er mange av de mennesker som arbeider for Martinus er fulle obehag ved at kalle hans verk det tredje testamentet? Måske fordi at man har en slags religiøs allergi eller aversjon mot alt religiøs på grund av obehagelige opplevelser i dette eller tidligere liv. Det kan også bero på materialistisk oppdragelse, en akademisk ordannelse eller personlighet, är mer präget av intelligensenergin än av födelseenergin i balans. Alltså jag dröftade det här när jag var i Norge och hållit ett seminarium. Och det var ju många där som följde att det var svårt det här med det tredje testamentet eller att kalla det. Men så ändrömmade de några av dem att det beror måske på att man har det så tätt in på sig och att den nya generation som slett inte bryr sig om den gamla kyrkliga kristendom vill inte ha det vanskelighet. För de har inte det i bagaget på samma måde. Så det är måske också en generationsspörsmål. Många frykter att det tredje testamentet kan avskräcka någon från att bli intresserad. Men det är ju Tesselens vokter, menar jag. Så ifølge Lukas evangeliet skall Jesus ha sagt följande: jag säger er, en vär som kennes vid mig overfor människor vill människors sön och så kennes vid overfor Guds ängle. Men den där förnekter mig overfor människor vill också bli förnektet overfor Guds ängle. Så alltså om man undervurderar Jesu gärning och sånt där, så har man inte förstått det kosmiska analysen. Och vad vinner vi i det långa loppet att skola sannheten om Martinus enastående gudomliga roll och hans förbindelse med Jesus Kristus? Min egen erfaring är lite motsatt. Namnet i tredje testamentet väcker titt nyskärlighet. Ja, och det är några andra tankar som jag blir klar över. Att Martinus hänvisar ju bä i tiden till Jesu profetia om den heliga ande. Men fram i tiden till det kommande kärlighetsriet på jorden. Liksom Jesus också talar om himmelrikets rike. Där alla kosmiskt bevisste som färdig mänskliga. Han fick ju ingivelsen och han tegnade det här, den fullkomliga mänskliga i Guds bildade. Så fick han en impuls att tegna Kristus. Så som jag förstår det så hade han inte den från begynnelsen. Men det var ju för det att det ville visa att här har vi den symboliska genkomst i form av det kosmiska ljuset. Så liksom blixten kommer på himlen och lyser upp för det ena. För den ena, alltså om det var öst till väst eller väst till öst, jag vet inte, men det kommer omedelbart, och det har vi med det sociala medier, där kan man alltså nå ut hela världen lynhåtigt. Så det var ju inte något så vulgärt som Martinus säger, att Jesus skulle komma på någon tron ner från himlen, liksom och döma levande och döda. Ja, Jesus, alltså Kristus, det här, det betyder att man har kosmisk bevissthet. Det är gräsk för den smorde, alltså det är kungen, den invigde. Och det fanns ju profetier i det gamla testamentet som Jesus hänvisade till. Att det var beboeligt att han skulle rida in i Jerusalem på en esel. Och det kände alla på den tiden, den historien. Och Jesus lånade en esel och red in i Jerusalem. Och alla människorna förstod omedelbart vad det betyder. Här kommer vår Messias. Alltså Messias är ju samma som Kristus. Och det bredde ut torg
og palmekvist. Og så ropte de og skrei at her kommer altså, Messias. Men de ble jo mer skuffede begefter når de så at han var ikke noen krigsherre. Fordi de gjerne ville, det var jo å bli befriet fra den romerske okkupasjonen. Men Jesus, det var ikke alls, det var ikke hans misjon. Så jødene på den tid, de kunne ikke anerkenne Jesus som Messias. Og ikke engang Jesu gjenkomst, så de dypt troende jødiske, innenfor det jødiske folk, de har gått glipp av Messias to ganger. Men det ville jo ordne seg. Men det viser jo at Jesus ville forbinde baby i tiden, i det gamle testamentets profetier. Martinus forbinder baby i tiden med henvisning til Jesu forutsagt det tredje testamentet med den helige ånd. Og Jesus taler om himmelrikets rike. Og Martinus taler også om det kommende verdens rike og kjærlighetens utvikling. Så alt henger sammen. Som länker i en kedja där värlänk fortsätter det över. Alltså det är obrott. Det är inte någon brott mellan länkarna. Det är klart att det är separata impulser för det. Att det var ett styck tid innan man ska bli mottaglig för nya tankar. Men nu kommer det inte någon mer som stor världsimpuls. För nu ska människorna lära att tänka själv. Och nu har vi fått det hela som gör att vi kan utvecklas hela vägen fram till kosmiskt bevisst på egen hand. Vi har alltså den bosanvisning, vi har den beskrivelse av verkligheten som vi har bott på. Och till sist så kan man säga att orden den västerländska kultur i Abrahams efterfölje, orden Jesus, orden vetenskapen, som var en följd att det blev ett brott i den kyrkliga kristendomen för det teologin var för dum. Orden materialismen och skolegången, orden det moderna samfund, orden dess begynnande romäner inser politiska kamp för en mer rättfärdigt samfund. Orden där hela denna förberedande romäner inser politiska kamp hade Martinus världensbilder inte kunnat mottäs av dem den nu är intresserad. Orden Guds plan, sådant som är för oss ord i livet genom världens genlösningsprincipet för skallighet trinn, ville det inte vara någon kosmisk bevissthet i sikte för det jordiska människan. Orden Jesus, ingen Martinus, intet tredje testamentet. Tack.